Faratum Bank ger dig en 100% onlinebank i hela Europa. Och det passar i din ficka. Överför pengar mellan länder i realtid, hantera flera valutor och betala med din Mastercard var som helst, kostnadsfritt eller till dina kontakter via sms. Du kan öppna ditt bankkonto på 5 minuter online. Fyll bara i din information, skanna dokumentet och ta en selfie. Ladda ner din Faratum mobilbank nu.